Så roligt det har varit att göra den här första säsongen utav Lotta möter. Alltså jag har ju träffat så många underbara människor. Alltså idag så ska vi ta en tillbakablick och titta på alla de här fantastiska människorna som jag har träffat. Alltså att träffa starka politikerprofiler och kvinnor som Gudrun Schyman och Mona Sahlin. Alltså det stärkte både mig tror jag och publiken. Och jag måste säga, Mona, alltså vilken moder hon är egentligen. För hon värnar verkligen om alla människor och hon värnar om Hultsfred. Här har jag liksom lämnat hela politiken. Det är inte som i Stockholm att oj, här kommer Mona Sahlin. Utan här är jag med Jennys mamma. Ja, eller jag skulle mer kunna säga att jag är mycket mer än Jennys mamma. Ja, vad fan! En slö med gubbar här som går och flyttar på. Men, herregud, det är ju Bosse! I Bosse. Jag kunde dra den feministiska ådran och den feministiska åran i båten Sverige, va? Och verkligen försöka få en jämställdhet och så mycket mer, Lotta. Du förstår ju precis, alltså det som du till exempel gör på det här Liseberg, va? Så är det ju någonting i den här rörelsen, glädjen med människor, det är jämställdhet i det du gör. Det kanske inte du tänker på att alltså, du gör det, men du gör verkligen det och du får samma människor. Det är precis det jag skulle också vilja göra. Så det tycker jag verkligen behövs. För jag skulle vilja se mig som en verkligen en nationens moder i feminismen. Jag hade en oförglömlig pratstund med hennes majestät drottningen. Och hon pratade om sin familj och vilken relation hon har till hela vaktparaden. Läkare med doktorn? Alltså, ja, har du läkarbesök varje vecka? Går du på återbesök? Eller hur går det till? Det var så länge sedan jag var på undersökning. Jag kan säga så här att jag tar gärna läkarbesök nu för tiden och tar gärna de recepten som han ordinerar. Det kan jag säga att jag gör. Och tror du att doktorn har några tips till kungen? Ja, vad kan han säga? Jag skulle vilja... Jo, nu har jag faktiskt ett tips. Alltså det bästa tipset som jag kan ge, som faktiskt han har sagt till mig, det är... Lotta, jag måste gå. Peter, Niklas... Nej, varför säger jag det? Oh, det var inte fint. Jag måste ta hand om hela vaktparaden. Ja, nu kommer det, Johnny. Min namn är Lena och jag tänker inte vara tyst. Alltså det var så himla fruktansvärt roligt att få träffa Lena Philipsson i hennes hemstad Vetlanda. Du har ju varit skild, du har varit gift och du har varit separerad. Ja, men alltså så som vi kvinnor har gjort liksom, både du och jag. Du, alltså hur är det med kärleken nu då? Ja, jag vill inte riktigt gå in på det, men ja, jag kan väl säga så här att pH-värdet är ganska lågt. Så roligt att höra. Du Lena, alltså jag tänker så här. Du har ju alltid en massa roliga saker på gång. Vad händer liksom framöver? Man kan ju släppa ny musik och så, men jag har ju fastnat väldigt mycket för att filma och så. Ganska mycket i min lägenhet, men jag vill inte riktigt gå in på det. Alltså, man kan ju vinna resor på Bingolotto, men jag behöver inte spela bingo, för jag åkte nämligen ner till Franska Rivieran och träffade, alltså, den sprudlande, underbara Eva Rydberg. Eva, jag kunde inte träffa, alltså, man hade gjort Bofinken Knut, du vet. Du, Bofinken, du vet. Ja, så hade man aldrig kunnat tro att man skulle vara med i Melodifestivalen. Aldrig kunnat tro, men vad jag redan har ding dong. Men kul var det i alla fall. Jag undrar hur det har gått för Maria Montazami. Ni vet, alltså, hon skulle ju åka ner till en ö och vara med i det här programmet The Island. Och
alltså om man läser i tidningarna så har det ju faktiskt gått väldigt vilt till, det får man ju ändå säga. Jag frågade Micke men han vill inte säga så himla mycket. Så att undrar hur det har gått för Maria, men hon var ju lite nervös innan hon skulle åka ner dit. Det betyder, då ska din gubbe, han ska ju vara med. Gud vad kul, han kommer bli solbränd som bara den. Han kommer stekas där i Stilla Oceanen på den här öde ön. Och vi ska då leva där tillsammans och vi ska försöka vara som survivors. Hur förbereder sig en glamorös Hollywoodfru för det här äventyret? För att jag ska kunna överleva så vill jag ha lite bubbel, jag vill ha några jättefina middagar, jag vill ha en bastu. En programledarkollega som jag aldrig sett väldigt mycket upp till är nämligen min TV4-kompis Malou von Sievers. Och därför var det jättespännande att få träffa henne mitt under reklamen när hon spelade in Efter 10. Och jag kan säga så här, vilken energi den donnan har och mycket kunskap. Och det var faktiskt väldigt roligt att få hela snusen. Nu måste jag ju fråga dig Malou, alltså, eftersom vi är kollegor, du och jag. Alltså vi är faktiskt kollegor, det är vi! Du, vem tycker du är snyggast på TV4? Bengt Magnusson bland annat. Han var ju en stor mentor för mig. Vi har en otroligt bra TV-chef. Många andra, Lennart Ekdahl. Inte minst Lasse Bengtsson. Det finns ju jättemånga och det finns många som tar över efter mig och det tycker jag är viktigt. Att det sker. Ja, ursäkta att det finns människor som tar över efter mig. Nu Lotta, nu måste jag faktiskt gå. Kul att träffa dig, men vi måste micka av nu för nu måste jag gå. Så. Ja, jag kan säga att ibland går det inte alltid som han har tänkt sig. Och det ska vi avsluta det här programmet med. Och tills vi ses igen så vill jag bara säga tack så jättemycket för att du har följt Lotta möter säsong 1. Vi ses igen med massa underbara spännande gäster. Det är så mycket som händer nu. Det är jag och Amadeus i ladan. Och jag har förberett en sak. En hemlighet. Det är Amadeus julstjärna här inne. Jul, strålande jul, stilla natt. Amadeus, jag måste hämta honom, herren, jag måste hämta honom. Vad hände med Carola?